Björn Hellkvist, seger med 2-0 mot Lugano. Dina intryck efter matchen? Jag tycker vår arbetsetik var fantastiskt bra. Och vårt försvarsspel funkade mer eller mindre till full. Och vi hade väl en par på 10 minuter ungefär. Där vi inte spelade så som vi riktigt vill. Men sen gör vi det jättebra. De blev extremt frustrerade och tyckte att vi var väldigt jobbiga att möta. Och tycker vi kontrollerade på ett bra sätt och sett till målchanser så borde vi ju kanske ha gjort lite fler mål. Men jag räknar med att det kommer tids nog. Ni orkar köra det intensiva spelet hela vägen trots träning idag också? Ja, ja, det är ju därför vi tränar. Hade vi inte tränat så hade vi nog inte orkat. Så att det hänger nog ihop idag. Och ni tränar powerplay imorse också. Det gav utdelning med ett mål direkt. Ja, det var väl kanske inte just den varianten vi tränar på. Men jag tycker det är intention. Men spelet i sig är väl inte 100%. Vi behöver flytta pucken lite mer. Och ta kamperna om puckarna och vinna tillbaka dem lite bättre. Men jag är ändå väldigt nöjd med matchen som helhet. Men powerplay är väl en av delarna som vi kan göra bättre, tycker jag. Är den tredje nollan på 4 matcher? Försvaret sitter bra. Ja, vi har ju som mål att snitta 2 insläppta på match och nu är vi under det igen. Jag har haft en riktig jäkla flå och det var ju mot Hamburg. Vi släppte 7 av någon fantastisk anledning, men det är sånt som händer. Oskar Alsenfelt steger med 2-0 mot Lugano i första matchen här i Köln. Hur kändes matchen? Det känns bra tyckte jag. Vi kommer ut bra och fullföljer matchen hela vägen in och tar väl lite revansch från matchen sist då vi kände att vi inte riktigt var nöjda med prestationen, utan idag tycker jag vi gör egentligen tvärtom. Vi jobbar hårt, ligger rätt och jag tycker vi får ut mycket av alla spelare. För egen del så är det säsongens andra nolla på 2 matcher. Det måste kännas bra. Ja, det känns jättebra. Det är alltid kul att hålla nollan, men framförallt är det kul att vinna och framförallt är det kul att spela ett lag som vill vinna och vi tycker vi gör det tillsammans och gör det jävligt bra. Vad är det ni gör framförallt bättre idag jämfört med senaste matchen? Jag tycker vi åker lite mer skridskor. Det låter kanske lite klyschigt och enkelt, men vi jobbar hårdare. Vi är mer inställda när matchen börjar på att göra rätt saker. Vi fokuserade. Jag tycker att alla här inne är jäkligt bra hockeyspelare. Jag är rätt övertygad om att alla vet hur vi ska spela också. Så att sist var väl kanske en plump i kolumnen lite för att man inte var riktigt med på vad matchen skulle, eller hur matchen skulle se ut och hur det skulle spelas. Men idag var man alla förberedda och då är vi bra att vinna. Då är det fastan för besök också. Han måste också vara nöjd med hur det ser ut för dig. Ja, såklart. Alltså, men det är samma sak där. Han vill se bra hockey och vill säga att vi vinner. Det är det som är viktigt. Sen är han alltid glad när han kommer ner till Tyskland och hälsar på svärfar min. Så att, han får nog det roligt ikväll.